Coming up to an hour gone here, and Sweden's free kick is taken by Anders Svensson, and he's put them ahead. Just look what it means to the Southampton midfield player. And Sweden. Källström, 92:15 på klockan. Källström ett långt inspel i straffområdet mot Ibrahimovic panna, och så går bollen för Elm, så skjuter Elm. Rasmus Elm gör fullständigt osannolika 4-4 för Sverige i Berlin mot Tyskland. Svensk fotboll, största mirakel jag bandet med någonsin. Tor Ralf Edström. Schwarzenbeck hatte das Kopfballduell zunächst zweimal gewonnen. Zu kurz abgewehrt und Hattrick. Well hit. Eriksen! The headline acts on opening night is inevitably Zlatan Ibrahimovic. Ibrahimovic kan göra 4 mål. Ja, det är inte helt otänkbart, för nu är Joe Hart ute och det blir en! Det blir mål! Det blir mål! Det är det värsta jag sett! Det är inte klokt! Han cyklar in den där från 25 meter! Det är inte klokt, Jens! Det ska inte gå! Det ska inte gå! Det är 4-2 för Sverige och Zlatan gör alla målen och han... Claesson siktar på Toivonen, Ola Toivonen tar ner den där bollen, Toivonen får chansen, Toivonen, Toivonen, Ola Toivonen från Viktor Claesson. Gått in himmel, Sverige leder i Sochi med ett mål mot noll i den 32. Mild spelar variant. Ja, bra variant. Brolin, mål för Sverige! 1-0! Ja, det var en bra variant. Ibrahimovic! There's a highlight! Boy, the game needed one! Zlatan! Svenskan ut från vänster, Willemsson har med sig Albeck. Bollen är för Albeck som är alldeles fri. Han är fri och skjuter, där är en dragning. Öppet mål, Albeck gör mål. Det är inte sant, 2-0. 82-0. Marcus Albeck efter att Rami Shaban gjort århundradets räddning på Råsunda. Det är ett fotbollsmirakel. 2-0. И 1-1. 1-1. То, о чем мы с вами говорили. Обнимают Ибрагимовича. Итальянцы в шоке. А Швеция в восторге. Кимсон driver fram här. Det är han som skjuter. Ой, ой, ой. Det är 1-0 Sverige. Och visst är det Kim Källström. Visst är det Kim Källström som ger Sverige ledningen här på Råsunda. Wow. Då är Sverige vidare. Så löst det här. Här kommer en man för Sverige. Istället för Mattias, han är före Mattias. Han går ner på kortlinjen. Han spelar mål, sätter det bakom. Och bollen går för Toivonen som skjuter. Mål! I mål! 3-2 Sverige. Toivonen kvitterar på sig själv. Och Sverige tar ledningen med 3-2. Vad händer här alls? Det är mål överallt. Mest hela tiden. Holland 2-1. Sverige kvitterar på straff. Och nu är det 3-2. Toivonen i 53 minuten. 3-2 till Sverige. Och Hamrin står och väntar nu på att tyskarna ska anfalla honom. Går med bollen, de kommer så småningom först nu. Och då accelererar Hamrin, håller bollen fortfarande och tränger chefen på. Hamrin håller bollen i alla fall, lekar där till två man. Vi kan se till att du har skuperat i mål! Ja! Oj! I mål! Och scenerna här på Nya Ullevi kan absolut inte beskrivas på något vis. Och ett sånt cirkusnummer, ett sånt fantastiskt nummer utav Hamrin. Utmanar Núñez, släpper till Albeck, här då, Ljungberg!
Sverige på Augustinsson på utsidan. Forsberg, ja. Skottläge! Lucic. Johansson till Zlatan. Men det där gör Zlatan Ibrahimovic, vilken kanon! Du förlåter att jag hackar på dig, tack! Herregud! Bockwurst, Weissbier, allting i handen. Vilket mål! Vilken balja! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Vad hände? Vad hände? Calcio di punizione che viene battuto, palla che scende, si infila in porta. Il gol del vantaggio della Svezia, beffato Hugo Lloris da Forsberg e una... Så har han Kenneth Andersson där borta, som tar emot och skjuter i mål! Kenneth Andersson! Och så starkt! Skål med Kroosu! Knattaka! Jakten ser den! なんということでしょう。逆転しましたスウェーデン。この最後の4分間ですね。トルコ力尽きたか。Elm, nu måste bollen komma upp på Zlatan. Och det gör den också, Zlatan tar med sig bollen. Zlatan Ibrahimovic, han gör mål, han gör mål. Zlatan gör mål på stopptid i de sista sekunderna. Zlatan Ibrahimovic gör 2-1 i Sverige. Gör 2-1 i Sverige när matchen är slut. Och på vilket sätt, på vilket sätt. Ja, det är helt otroligt. Eller vad säger ni? Kom inte och säg att det inte var förvarnade. Jesper Karlsson, tjong i medaljongen. 4-0. Wow! Passningen är för dålig. Åh! Oh! Där var det på väg att bli någonting. Alexandersson, skjut! Ja! Niklas Alexandersson, 1-1. Sverige har kvitterat. Potentially resting on his shoulders here. And he's done it again. Sweden lead 2-0. Ух ты, вот это! А вот это уже не просто момент. Это гол Златан Ибрагимович. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad, she's crazy. She ain't the girl you wanna like.